Here's my progress. I'm just about to start Unit 2, Lesson 4, the core lesson, which is a 30-minute lesson. So that's covering new ground. I did these four units yesterday. See, it gives your score as you go along. I had various difficulties. I had difficulty with the short and long vowels, and oo, which is hoose and pooser, and also sher and dur, and ö. And they're quite difficult sounds in Swedish. And so the good thing about the voice recognition thing in this program is that you kind of get to go over that. You can isolate where your problems are, and obviously, unfortunately, Johanna's Swedish, children are Swedish, and I kind of get some extra intensive expert coaching. One point on huset er vit. And the other example on this, which is riset er vit. Vit for huset is given a short vowel, and vit for riset is given a long vowel. Johanna says that if it was cottage, it would be different, but it has its house, it should be the same. Anyway, we'll check that one out, but just a kind of a point of order there. So anyway, I'm just going to do this next core lesson now. Ett, två, tre, fyra, fem. En tröja, en tröja. En tröja. En tröja. En tröja. Jeans. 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 Ett bälte. Ett bälte. Ett bälte. En kostym. En kostym. En kostym. En kostym. En kostym. En kostym. Strumpor. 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 En Strumpor. slips. En slips. En slips. En slips. En slips. En tröja. En tröja. En tröja. En slips. En slips. En slips. En kostym. En kostym. En kostym. Strumpor. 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 Ett bälte. Ett bälte. Ett bälte. Jeans. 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 Mina strumpor är gråa. Mina strumpor är gråa. Mina strumpor är gråa. Min tröja är lila. Min tröja är lila. Hans tröja är grå. Hans tröja är grå. Hans strumpor är lila. Hans strumpa är lila. Lila, lila. En lång man och en kort man. En lång kvinna och en kort kvinna. Den korta mannen har på sig en tröja. Den köpte mannen har på sig en tröja. Den köpte mannen har på sig en tröja.
Den korta mannen har på sig en tröja. The shorter man has... Den korta mannen har på sig en tröja. Den långa mannen har på sig en slips. Den långa mannen har på sig en slips. Den korta kvinnan har på sig en T-tröja. Den korta kvinnan har på sig en T-tröja. T-tröja. Den långa kvinnan har på sig jeans. Den långa kvinnan har på sig jeans. Den långa kvinnan har på sig en grå kostym. Den långa kvinnan har på sig en grå kostym. Den korta kvinnan har på sig en grå kostym. Den korta kvinnan har på sig en grå kostym. Den korta mannen har på sig en svart kostym. Den korta mannen har på sig en svart kostym. Den långa mannen har på sig en svart kostym. Den långa mannen har på sig en svart kostym. Min klänning är rosa. Min klänning är rosa. Min klänning är rosa. Mina skor är bruna. Mina skor är bruna. Mina skor är bruna. Mitt bälte är rosa. Mitt bälte är rosa. Mitt bälte är rosa. Min slips är brun. Min slips är brun. Min slips är brun. Hennes kappa är blå. Hennes kappa är blå. Hennes klänning är orange. Hennes klänning är orange. Hennes T-tröja är orange. Hennes T-tröja är orange. Hennes byxor är blåa. Hennes byxor är blåa. Grå. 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 Lila. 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 Rosa. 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 Brun. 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 Orange. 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 Blå. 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 Gul. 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 Grön. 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 Han har brunt hår. Han har brunt hår. Vi har blont hår. Vi har blont hår. Vi har blont hår. Vi har blont hår. Jag har brunt hår. Jag har brunt hår. De har blont hår. De har blont hår. Han har grått hår. Han har grått hår. Han har grått hår. Jag har rött hår. Jag har rött hår. Ni har rött hår. Ni har rött hår. Vi har grått hår. Vi har grått hår. Grått hår. Jag är lång. Jag är lång. Jag är lång. Jag har brunt hår. Jag har brunt hår. Jag har brunt hår. Jag är kort. Jag är kort. Jag är kort. Jag har rött hår. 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 Hår. Jag har rött hår. Hon har hår. Svart hår. Hon har svart hår. Svart. Hon har hår. Grått hår.
Hon har grått hår. Han har hår. Han har rött hår. Hon har hår. Hon har brunt hår. Han har hår. Han har blont hår. Han har hår. Vitt hår. Han har vitt hår. Han har vitt hår. Vilken färg har hans tröja? Vilken färg har hans tröja? Vilken färg har hans tröja? Hans tröja är blå. Hans tröja är blå. Hans tröja är blå. Hans tröja. Vilken färg har din kostym? Vilken färg har din kostym? Vilken färg har din kostym? Min kostym är grå. Min kostym är grå. Min kostym är grå. Vilken färg har hans hår? Vilken färg har hans hår? Vilken färg har hans hår? Hans hår är brunt. Hans hår är brunt. Hans hår är brunt. Brunt. Hans hår är brunt. Vilken färg har hennes hår? Hennes hår är blont. Hennes hår är blont. Vilken färg har deras hår? Deras hår är svart. Deras hår är svart. Vilken färg har ditt hår? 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 Mitt hår är rött. Mitt hår är rött. Mitt hår är rött. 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 Min slips är orange. Min slips är orange. Min hatt är blå. Min hatt är blå. Min tröja är lila. Min tröja är lila. Mitt bälte är brunt. Mitt bälte är brunt. Bältet är rosa. Huset är brunt. Huset är rosa. Bältet är brunt. Bältet är brunt. Bältet är brunt. Bältet är brunt. Kvinnan är varm. Kvinnan är varm. Flickan fryser. Flickan fryser. Mannen fryser. Mannen fryser. Pojken är varm. Pojken är varm. Kvinnan är hungrig. Kvinnan är hungrig. Mannen är hungrig. Mannen är hungrig. Flickan är törstig. Flickan är törstig. Pojken är törstig. Pojken är törstig. Törstig. Pojken är törstig. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag är törstig. Jag är törstig. Jag är törstig. Jag är törstig. Törstig. Jag är varm. Jag är varm. Jag är varm. Jag fryser. Jag fryser. Jag fryser. Är du törstig? Är du törstig? Ja, jag är törstig. Ja, jag är törstig. Ja, jag är törstig. Fryser ni? Fryser ni? Nej, jag är inte. Nej, vi fryser inte. Nej, vi fryser inte. Är du hungrig? Är du hungrig? Är du hungrig? Är du hungrig? Nej, jag är inte hungrig. Nej, jag är inte hungrig. Nej, är ni varma? Är ni varma? Ja, vi är varma. Varma. Ja, vi är varma. Ja, vi är varma.
varma. Vi är varma. Vi är varma. Fryser du? Fryser du? Fryser du? Ja, jag fryser. Ja, jag fryser. Är ni törstiga? Nej, vi är inte törstiga. Är du varm? Nej, jag är inte varm. Är ni hungriga? Ja, vi är hungriga. Flickan är sjuk. Pojken är trött. Mannen är sjuk. Kvinnan är trött. Jag är sjuk. Jag är sjuk. Jag är trött. Jag är trött. Jag fryser. Jag fryser. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Jag är hungrig. Är du sjuk? Nej, jag är inte sjuk. Är du trött? Trött. Är du trött? Nej, jag är inte trött. Nej, jag är inte trött. Hur är det? Jag är sjuk. Hur är det? Jag är trött. Hej. Come on, Lewis. Hej. Hej. Hur är det? Det är bra. Det är bra. Hur är det? Hej. Hur är det? Det är bra. Hej Kristina, hur är det? Det är bra. Hej då. For goodness sake. Hej då. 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 Hej Kristina, hur är det? Det är bra. Hej då. Hej Sara, hur är det? Jag är bra. Det är bra. Hej då.
Det här är min farfar. Det här är min farfar. Det här är min pappa. Det här är min pappa. Det här är min mamma. Det här är min mamma. Det här är min mormor. Det här är min mormor. Hej mamma. Hej mamma. Hej mamma. Hej pappa. Hej pappa. Hej pappa. Hej mormor. Hej mormor. Hej mormor. Mormor. Hej farfar. Hej farfar. Hej farfar. Hej då mamma. Hej då mamma. Hej då mamma. Hej då pappa. Hej då pappa. Hej då pappa. Hej då mormor. Hej då mormor. Hej då mormor. Hej då farfar. Hej då farfar. Hej då farfar. Hej pappa. Hej pappa. Hej pappa. Hej pappa. Hej Maria. Hej Maria. Hej Maria. Hur är det? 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 Oh, for God's sake. Hur är det? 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 Det är bra. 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 Hur är det? Hej mormor. Hur är det? Hur är det? Det är bra. Det är bra. Hur är det med dig? Hur är det med dig? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Hej farfar. Hej Maria. Hej Maria. Är du hungrig? Är du hungrig? Ja, jag är hungrig. Ja, jag är hungrig. Ja, jag är hungrig. Well, that's progress to date. I can't do it yet, but you can see now where I've got some problems, which they'll go over. Unit 5, 12, 30, 34, apart from the others that are obvious. Anyway, that's progress to date, which I'm kind of cautiously pleased with, really. Daddy. Yes, darling? Oh, what's that, a pen? It's a pen. Ah, penord.